Och här är dungen där göken går. Små töser sprungo här med bara fötter och trasig kjol att plocka dungens bär. Och här var det skugga och här var det sol och här var det gott om nattviol. Den dungen är mig kär. Min barndom susar där. Så berättar Gustaf Fröding om sin barndomsbygd. Och det här är en strof ur en längre dikt som heter Strövtåg i hembygden. Och den har ju blivit väldigt känd. För några år sedan så spelade en grupp som heter Mando Diao in den här. Och de låg på Svensktoppen länge, länge, länge. Gustaf Fröding, han har skrivit mycket dikter. Många dikter som passar att sätta musik till. Det finns en ordmusik i hans dikter kan man säga. Jag ska läsa hela Strövtåg i hembygden. Han berättar både det vackra, det roliga och det finns mycket vemod också. Det är skimmer i molnen och glitter i sjön. Det är ljus över stränder och näs. Och omkring står den härliga skogen grön, bakom ängarnas gungande gräs. Och med sommar och skönhet och skogsvindsackord står min hembygd och hälsar mig glad. Var mig hälsad, men var är min faders gård? Det är tomt bakom lönnarnas rad. Det är tomt, det är bränt, det är härjat och kalt där den låg. Ligger berghällen bar, men däröver går minnet med vinden svalt och det minnet är allt som är kvar. Och det är som jag såg en gavel stå vit och ett fönster stå öppet där i, som piano det göd och en munter bit av en visa med käck melodi. Och det är som det vore min faders röst när han ännu var lycklig och ung. Innan sången blev tyst i hans dödssjuka bröst och hans levnad blev sorgsen och tung. Det är tomt, det är bränt. Jag vill lägga mig ner inför sjön för att höra hans tal om det gamla som gått medan tiden led om det gamla i Alsterns dal. Och sitt sorgsna och sårlande svar han slår, men så svagt som det blott vore drömt. Det är kastat för vind sedan 20 år, det är dött och begravet och glömt. Där du, kära gestalter och syner minns, där står tomheten öde och kal. Och min eviga vaggsång är allt som finns av det gamla i Alsterns dal. Ja, det är inte så glada tonfall i den här dikten. Men det berättar ju också mycket om hur Gustaf Fröding hade det och hans liv. Det är på senare år som forskningen och litteraturvetenskapen har tagit fram mer, vad ska jag säga, äkta minnen utav Gustaf. Han var en humorist och han skrev roliga dikter, men han hade ett tragiskt livsöde. Så egentligen var väl det märkliga, hur kunde han skriva så mycket som han gjorde? Så vackert, så hög kvalitet med så mycket sjukdom. Han nämner ju den här dikten Alsterns dal och det är det som är hans hembygd. Och jag själv känner ju väldigt starkt för de här trakterna eftersom jag kommer därifrån, så att jag ser det framför mig hur det ser ut. Han föddes på Alsters herrgård invid Alsterån 1860. Det är en stor vit herrgård och nu är det en minnesgård
sedan många år över Gustaf Fröding. Så där kan man åka och titta, gå runt i parken och se på utställningar, och det finns mycket att se och göra där. Hans föräldrar Emilia och Ferdinand, de var utav det här, måste säga, högre ståndssläkten i Värmland vid den här tiden. För det var ju stora gårdar, det var bruk, det var alltså järnbruk, skogsbruk och de granna herrgårdarna som låg runt om i Värmland då. I princip var väl alla släkt med varann på den tiden. Det var Lagerlöf, det var Tegnér, det var Fröding. Ja, ni känner till namnen, mycket av dem är ju litterära personer också. Han hade alltså en, får säga, fin bakgrund. Emilia, mamma, hon var dotter till biskop Agard i Karlstad. Och pappan Ferdinand, han var son till en entreprenör och företagare och väldigt framgångsrik man som hette Jan. Som hade många gårdar och olika, ja, ekonomiskt bra. Men det här paret, ja, först de bodde på Alster och fick tre döttrar, Cecilia och Matilda och Anna. Och sen kom ju Gustav då och sen ett barn till som heter Hedda. Men vid Gustavs födelse så hände det många saker samtidigt och mamman blev sjuk. Kanske var det någon sån här förlossningspsykos som det finns beteckningar på nu, eller det var något annat. Men i alla fall, hon åkte iväg till ett sjukhem. Pappan hade stuckit utomlands. Och familjen var splittrad, så det var släktingar som fick ta hand om barnen. Gustav fick inte vara med sin mamma den första tiden när han var nyfödd och bebis och småbarn. Och vad det gör med ett barn, det diskuteras ju mycket nu för tiden. Då tänkte man väl inte på det. Så han fick inte så bra start i livet. Men sen hade han ju sin farmor och släktingarna som bodde i närheten. I Alsterns dal på gården Gunnerud. Och där var han ju på somrarna sen under sin uppväxt. Och det var ju hans, vad ska jag säga, paradis att vara där. Och det var där han fick del av värmländska berättelser och det här skrönorna och fantasin. Och hörde talas om vad som hände i bygda. Och allt det här var ju material som han använde sen när han skrev. Han berättade ju mycket om folk och vad de gjorde runt omkring, och tröll och huldrar och älvor och ja, naturen var ju väldigt viktig för honom, och det var ju så en levde och bodde. Han växte upp och familjen flyttade runt, så han bodde både i Lund och Kristinehamn och sen flyttade tillbaka till Karlstad. Och där gick han så småningom på gymnasiet och tog studenten 1880. Han hade bra betyg tydligen i historia och i filosofi och religionshistoria, men i övrigt var det inte så mycket. Men problemet för honom var väl alkoholen, det var väl det som satte igång tidigt, och det blev ju ett av hans livsproblem. Han drack för mycket och blev alkoholiserad, men han skrev. Hans första diktsamling kom ju på 1880-talet. Och jag ska börja med att läsa en dikt som heter En liten låt om vårn, och det är på värmländska. Och det är ju, ja, jag hoppas att ni förstår det mesta. Det är verkligen en förälskad dikt till våren. Ja, vån ja, tjongfaddeladeli, det är fina ti. Det stäcker sä ur jorda, och gurselöv för sola, och är så glad och bli.
I talla smakar ickern, för talltöps mat det är lickern, och kongler smakar bra. I vika sprätter abborn, och gädda går och habbern och säger tack ska han ha. Och gubban står i dörra och säger sigur möra och tack för sist, fru sol. Och kärringan går och mörker och plantar skött i börker och kacklar dem i fjol. Och bia kommer flygnas och myror kommer smygnas, det löfter gött och hägg. Och kråka kommer kraxnas och svala kommer flaxnas och änran lägger ägg. Och göken gal i björka och jäntan går till kyrka och gössan går på domp. Och själv går jag i fjälla och sjunger allt emellan en liten stöllig stomp. Och stumpen, det är jäntor och ära instrumenter i lyckas salmodi. Och stumpen är om sola och glädja här på jorda. Jag vånja, tjongfaddeladeli, det är i fina tid. Så Fröding, han hade mycket glädje. Och mycket, han var verkligen livsbejakande och såg det ljusa i tillvaron. Och när han var ung här, det hade inte gått så långt, han var fortfarande framåt och pigg och frisk. Han fick jobb på Karlstad-tidningen på några år på 1880-tal och sen 1890-tal också. Och det var en kompis från gymnasiet, Maurits Hellberg, som var chefredaktör på Karlstad-tidningen. Så han hjälpte en väl att få jobb där som journalist. Och han där skrev Gustav då reportage och dikter och kosserier. Och han hade en pseudonym, Hans Sachs. Och han var väl en uppskattad kossör. Och det sägs det att, ja, ni kan tänka er, Karlstad på den här tiden, den var inte så stor, alla kände väl varann. Och Gustav tyckte väl ibland att det blev lite för tört, det fanns ingenting att skriva om, så att han lärde heta på lite egna grejer. Jag vet inte om det är sant, men det är en bra historia. I alla fall så kom han ut med sina egna första diktsamlingar, och det var 1891. Och sen så kom det några stycken under 1890-talet och någon senare. Inte så många, för hans sjukdom satte ju igång också, så han genast i slutet på 1890-talet så började han bli inlagd på sjukhus på olika ställen. Han åkte på sån här nervsjukhem, jag vet inte vad det är, sanatorier och olika kliniker, eftersom han hade problem med alkohol, och sen blev det ju lungsjukdom, diabetes, många andra svårigheter han hade. Men han skrev, och det är ju det som är det fantastiska, att han gjorde det i alla fall. Han hade ju en syster som hette Matilda. Hon bodde bortåt Arvika-trakten. Och det finns en dikt som heter Vackert väder, som Gustav skriver om Brunnskog, som är en socken bortåt Arvika till. Och det är en sjö och en kyrka som är väldigt känd och som står och speglar sig i vattnet. Och den har en betydelsefull roll i den här dikten. Gustav, han skrev ju mycket om sig själv, lite i skymundan så att säga i dikterna, men ändå. Han längtade mycket efter kärlek. Han letade efter den här drömflickan, men han hade svårt med kontakt och han var väl kanske inte så lätt att vara tillsammans med. Men han skriver mycket om den här längtan efter kärlek och hur han söker sig till olika flickor. Den här
här dikten berättar en del om det. Vackert väder. Klar låg himlen över viken. Solen stekte hett. Och vid Haga ringde Hagas gälla vällingklocka ett. Brunnskogs kyrka stod och lyste som en bondbrud, grann och ny. Över björkarna vid Berga, som ett hattflor på en herrgårdsfröken, svävade en sky. Och som jättelika nämndmän samlade till häradsting stod och skuldra emot skuldra, mörka höjder runt omkring. Och som högtidsklädda långskepp, summo värmens holmar fram. Över stäven susa granar, alar susa över toften, tallar över akterstam. Gamle Hurra stod på branten vid sin stugudörr. Kanske i hans gamla hjärta lyste solen, lyste livet lite varmare än förr. Gamle Hurra, kanske tänkte han som jag. Det är ändå skönt att leva. Vilken strålande, orimligt, obeskrivligt vacker dag. Men vad är det? Hör! Det fnissar bortom holmarna vid näset. Vad är det för en sällsam låt? Är det flickor som i viken bada eller är det flickor i en båt? 10 vita frökenhattar stuck och plötsligt fram ur vassen just där sundet vidgar sig. 10 skadeglada halsar skrattade åt mig. Jag blev verkligen förargad över denna skrattsurpris, men jag rodde ändå ditåt. Mitt i skocken satt ju självaste Alice. Och jag reste mig i båten och jag tog ett tag åt mössan, ett förläget tag. Och jag rodnade och sade, det är utmärkt vackert väder, vacker väderlek idag. Mycket sant och mycket snillrikt. Bravo, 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 bra. Högst poetiskt, sant och snillrikt. Högst poetiskt, ha, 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 skrek och alla flickorna. Och de öste vatten på mig och Alice var obarmhärtig. Hennes hjärta var som is. Och jag snubblade i båten och jag föll på knä och sade smärtefullt på Cesars vis. Även du min, även du Alice. Ja, Gustav hade många besvikelser när det gällde kvinnor. Men han gav inte upp och han hade ju sin dröm om den här ömma kvinnan som skulle älska honom, som han drömde om. Och han hade ju kanske i verkligheten och kanske var det en dröm. Någon som verkligen tyckte om honom. Som inte svek. Nypenrosa. Fin som nypenrosa står tidlig, tidlig några dagar, silverdröpp och blåa vaggor lent där möravära går. Inte just lik i trädgårdsros, inte så stolt och mätt i sola, inte så grann och stor i ola, mer litt bly och mer till tros. Tåken stod mi, Anna Lek. Ljus i håret, rö i klä, rosa sticker, sa de. Nej, Anna mi var utan svek. Hennes tagg var lätt att se. Are rosor, are fläckar gör sig lene när de sticker. Anna gjorde sig aldrig te.
herrgårdsplan med rosor i, gjord med itna kärlekshögad. Nypenrosa, bor vid stöga, det var rosa, rosa mi. Mycket ömhet och mycket längtan. Han är varsam mitt i allt, Gustav. Senare i livet så var han med om en förskräcklig historia, men vi väntar lite med den. Han skrev ju dikter ifrån bygda, det här humorrika situationsbilder, vad man säger, från olika händelser i trakta. Och då finns det en dikt som heter Våran prost, som verkligen är en bild av hur folk såg på överheten, får man nästan säga. Prästen var en väldigt viktig person i bygden, men han var mänsklig. Våran prost är rund som en ost och lärd som själva den onde. Men gemen likväl har en vänlig själ och skäms sig att far hans var bonde. Han lever som vi och dricker sitt kaffe med halva i som vi och ratar icke buteljen. Älskar mat som vi och är lat som vi. Men annat är det vid helgen. Så fort han fått prästrocken på, vi andra känner oss ynkligt små, men prosten lika som växer. För då är han prost från topp till tå, och det är en hejdundrande prost ändå i stort pastorat med annexer. Jag glömmer väl aldrig i all min dag hur värdig han var härom sistens i kappan och kragen. Hur världens barn han malde i kvarn och läste för köttet lagen. Och prosten grät, tacka för det, han talte om yttersta dagen. Och alla grät och vi ymnigt med till köttet sved och själen var allt satt i klämma. Och kyrkorådet smög sig med ryggen i kut vid tjänstens slut efter prosten ut. Till rådet var kallat till stämma. Men det förstås, vi repade oss när prosten klarade strupen till sist och sa välkomna till smörgåsbordet och supen. Så kunde det vara en söndag med prosten och kyrka och de som bad där. Frödingen hade ju ett socialt patos, kan man säga också. Han var väldigt radikal för den tid han levde i. Han var inte politiskt aktiv, men han såg ju sociala orättvisor och hur folk hade det. Hur de rika hade det och hur de fattiga hade det, och det skriver han ju om också en hel del. Fast han själv väl var en finare folk. Han hade ju inga pengar förstås, för det hade han ju slösat bort. Det berättas att han, när han var student, hade fått med sig sitt fars arv. Och hade massa pengar, kontanter i en liten låda i sitt rum. Och det var fritt fram för vänner och bekanta att låna där. Så att på ett par år så var han ju helt utfattig. Och han fick ge sig hem. Han läste i Uppsala ett par år, men han fick ge sig hem och bo hos mamma i Karlstad. Och det var då också att han skrev mer och han fick hjälp av sina vänner. Och han hade ju egentligen inga pengar direkt någon gång under sitt liv, utan han fick hjälp mycket av sin äldsta syster Cecilia, som tog hand om honom när han blev sjuk. Han fick ju viss inkomst ifrån sina böcker. Och sen bildades det en fond där allmänheten gav pengar till denna
skald, för han var ju uppskattad under sin livstid. Han var ju känd. Så det är ju inget som har kommit senare, utan man läste Gustav och kände till honom, och han var uppburen skald redan på under sin livstid. Men det här med den sociala känslan, jag tänkte att jag skulle ta en dikt som berättar om det. Hur människor hade det då, det var ju inget ovanligt. Jag ska se, den heter Elin i hagen. Jag hittar den. Den där stugan vid ån är hagen där gamla Anders i hagen bor. Jag minns hur Elin, den enda dottern, gick förr och trallade hela dagen i mon där borta med hagens kor. Hon var den gladaste bland de glada. I lek och dans var hon alltid bäst. Och flink i spisen och flink på logen. Men ofta ser en att det tar skada som växer vackrast och lovar mest. Det kom en främmande man till dalen. Han mötte Elin i skogen titt. Och det gick rykten omkring i bygden och stackars Elin blev vild och galen. I våras dränkte hon barnet sitt. Jag minns den stunden då hon blev tagen. Hon skrek ej, grät ej, blev bara vit. Till 4 år blev hon dömd av lagen. En kan förstå, det är sorg i hagen och det är ingen som ens går dit. Och gamla Anders, han står vid skjulet, betryckt och krokig och hugger ved. Han var en gubbe som log beständigt. Nu är hans ansikte skyggt och mulet, hans läppar själva, han tittar ner. Han viker undan för folkets blickar. Han talar icke med någon mer. Han går och grämer sig djupt i själen. Han ser åt sidan när någon nickar och gråter bittert när ingen ser. Sådana tragiska händelser hade Gustav Fröding också blick för. Han hade ju en krets av litterära personer som han umgicks med, och det var ju så att säga kändisar i Sverige. Men när han skrev en dikt som hette En morgondröm, då blev det problem. Då hade han inte så många vänner plötsligt. Den här dikten, En morgondröm, den var för tiden ovanligt frispråkig, alltså en erotisk dikt som vi i dagens läge inte skulle notera något speciellt. Men då var det fruktansvärt. Han fick ett sedlighetsåtal för den här dikten. Det tog honom ju väldigt hårt. Även om han nu blev frikänd. Det var 1896. Han blev åtalad, men han blev frikänd. Men efter det här så han blev mer nödbruten. Han var ju sjuk redan, och efter den här tiden skrev han, men det är inte så mycket som blev publicerat. Han var intagen på Uppsala hospital länge. Och så småningom så kom han till ett Villa Gröndal på Djurgården. Det var där han bodde den sista tiden i sitt liv. 1905 skrevs han ut från Uppsala hospital, och han var 44 år. Och det sägs att han såg ut som, ja, 60 stod det när jag läste om det, men idag skulle jag säga att han såg ut som en 70, 80, kanske 90. Mycket härjad efter lång sjukdom. Det märkliga är väl egentligen att hans längtan efter en kvinna som älskar honom, kanske fick han lite grann svar till slut, vid slutet av sitt liv. I Villa Gröndal på Djurgården när han bodde hade han en sjuksköterska.
som heter Signe Trotsig. Hon var från Värmland, så det var i red i Värmlands tös. Så att tryggheten från barndomen, den fick han väl med då med Signe. Men hon var vid hans sida resten av hans liv. Han dog 1911 i februari. Han var ju bara 50-51 år gammal. Men han hade ju lidit så mycket så han var ju väldigt svag och dålig. Och det berättas också att när doktorn sa det till honom att det var inte långt kvar, så läraren har sagt, liksom lyste upp någon slags glad förväntan i rösten. Tänk om jag får dö nu. Han hade lidit så mycket så att han hade ju ingenting kvar. Han orkade inte skriva, han orkade ingenting. Han dog, men han fick en stor uppmärksamhet kring sin begravning. Han gravsattes i Klara kyrka i Stockholm och sen så är han gravsatt i Uppsala på kyrkogården där. Och detta uppmärksammade i rikspress och det var en stort följe med hans kista, så att han var verkligen en uppskattad skald och författare. Så att det är ett märkligt, tragiskt livsöde, men hans dikter har vi kvar och han är kanske överraskande. Inte modern kanske, men han, Gustav står sig, men säger så. Så ska jag avsluta med en dikt som är väldigt känd och som har fått musik också. Det var Dans bort i vägen. Det här vägkurset där den här dansen pågick, det lär vara i Mangskog. Och det, man kan ju köra den vägen och titta, för det, platsen finns kvar. Det var dans bort i vägen på lördagsnatten. Över nejden gick låten av spelet och skratten. Det var tjo, det var hopp, det var hej. Nils Utterman, token och spelmansfanten, han satt med sitt bergspel vid landsvägskanten. För dudeli dudeli dig. Det var Bolla, den präktiga takande flickan. Hon är fager och fin, men har inte till fickan. Hon är jäcksam och skojsam och käck. Det var Kersti, den trotsiga vandrande vilda. Det var Finnbacka Britta och Kajsa och Tilda och den snudiga Marja i Bäck. Det var Petter i Toppsta och Gusten i Backen. Det är pojkar som orkar att kasta på klacken och vissa en flicka i skyn. Det var Flaxman på torpet och Niklas i Svängen och rekryten Pistol och Högvalta drängen och Karl Johan i Skräddarebyn. Och de hade som brinnande blånor i kroppen och som gräshoppor hoppade rejlandshoppen och mot stenar av klackade small. Och rockskörten flaxade, förkläden slängde och flätorna flög och kjolarna svängde och musiken den gnällde och gnall. In i snåret av björkar och alar och hassel var det viskande snack, det var tissel och tassel bland de skimmande skuggorna där. Det var ras, det var lek över stockar och stenar. Det var kutter och smek under lummiga grenar. Vill du ha mig så har du mig här. Över bygden låg tindrande stjärnfager natten. Det låg glimtande sken över skvalpande vatten i den lövskogsbekransade sjön. Det kom doft ifrån klövern på blommande vallar och från kådiga kottar på granar och tallar kom som beskuggade kullarnas krön. Och en räv stämde in i den lustiga låten och en uv skrek uhu ifrån brinnbärsbråten och de märkte, de hörde dig. Men uhu hördes ekot i Getbergets skria och till svar på Nils Uttermans dudelidia kom det dudeli dudeli dig.